Och det var ni också, det var du också rörande överens om att det bör man om man vill hänga med. Kan du vidareutveckla det? Ja, alltså ska det. Jag kan ju inte tvinga er, men det är bra. Nej, men jag tycker jag är ingen sån här teknisk människa, alltså hyfsat teknisk är jag, men jag gillar att testa nya saker. Jag gillar sociala medier också. Och hade tidigt ett Twitterkonto, men jag var inte speciellt aktiv. Men sen när det växte och blev jag mer och mer aktiv. Och det fördelen med Twitter som jag ser det är ju att man får väldigt mycket input. Man får oerhört mycket infallsvinklar, tips på saker och sånt. Och man kan så att säga likväl, man vill ju gärna jämföra Facebook och Twitter. Det kan man inte riktigt göra, men man väljer ju även på Twitter. Alltså likheterna finns på Twitter, så väljer du ju att följa personer du är intresserad av. Alltså vi som jobbar inom skolans eller förskolans värld, då väljer vi att följa folk som jobbar med det. Va? Det finns forskare, politiker, lärare, förskollärare, fritidspedagoger, rektorer, förskolechefer, utvecklingsledare, hjärntorgsfolk. Alltså, man kan följa det och så får man ta del av tips. För det handlar ju om att dela med sig. Sen om man har något annat intresse med fotboll, ja, då kan man följa folk som skriver om fotboll. Stickning, alltså det finns där. Och man delar med sig. Det är ganska snabbt och intensivt media. Så Facebook är ju lite trögare så att säga i flödet. Alltså är man borta en vecka så kan man liksom läsa igenom sina meddelanden. Är man borta på Twitter och är hyfsat aktiv och följer många, så har man inte varit inne på en dag, så bör man inte bry sig om liksom att läsa meddelandena. För det tar för lång tid. Utan det är här och nu. Och det får man ta för vad det är. Jag kan också säga det att man kan ju också känna i början att jag ska inte ha så många, jag ska bara ha några stycken. Men det är lite förfelat på Twitter, för det handlar egentligen om att du vill följa många för att få in det flödet över dag. Sen kan du ta bort sådana som du tycker tjatar för mycket om saker du inte vill, och tar man bort dem. De kommer inte att bli som på Facebook, om du väljer bort dina vänner så blir de säkert upprörda över detta. Men det är inte riktigt samma på Twitter. Här är det mer ett intresse att man följer folk som man är intresserad av. Och vill du själv inte twittra, utan vad kallar du det, Torbjörn, att man gör? Stalking. Alltså, man bara hänger där och kollar på andra. Så är det är ju jättemånga som gör det här. Ingen som kräver att du ska vara där och skriva allt du tycker och tänker. Man följer andra. Kanske hittar man tweets som de har skrivit, som man tänker att de som följer mig borde veta detta. Då tar man det tweetet och retweetar det. Alltså skickar vidare vad någon annan har skrivit. För att sprida, för det handlar väldigt mycket om spridning. Att få ut saker. Det kan vara en artikel som har varit i en tidning. Vaknar på morgonen, någon har skrivit, man har läst den här artikeln. Och så tänker jag, det var nog inte de 200 som följde mig ut. Och så skickar jag ut den och så får fler det budskapet så att säga. Så det är väldigt mycket det handlar om. Jag försöker ju liksom sprida att Twitter är bra. Och så får man inte, ja vad det är bra för. Och så ska man då påvisa det, någon slags tes, men alltså har man det för att vara social, alltså få lite bekräftelse, ni vet på Facebook, man lägger ut lite middagar och solbilder och sånt, så är det inte speciellt, då tycker inte jag det är så klatschigt med Twitter. Jag använder Twitter faktiskt mest jobbmässigt. Jag har inte, inga av mina kompisar twittrar. Jag twittrar med kollegor och folk som gör, alltså någon slags yrkesmässigt utbyte. Det är det jag använder till faktiskt. Jag twittrar närmsta medarbetare, mitt ledningsstöd på skolan, hon och jag twittrar väldigt mycket. Alltså, hon jobbar halvtid och vi syns inte sådär jättemycket under dagarna och i veckan. Men på kvällarna så har vi ganska aktiva diskussioner. Och på Twitter är det nämligen så att det finns ju ett offentligt flöde. Men man kan även skicka direktmeddelanden som ingen annan ser. Här behöver inte jag vara
vad ska man säga, kompis med de här. Va? Jag följer dem, det är inte säkert att de följer mig, men jag kan se vad de skriver. Alltså det är alltid offentligt om man går med, om man väljer att skriva. Men för att kunna skicka ett direktmeddelande så måste du och jag, du måste följa mig och jag måste följa dig. Man kan se lite av dem som jag följer här då. Nu måste jag fundera lite. Elsa Dunkels tror jag, ni vet, hon jobbar ju mycket med, vad ska vi säga? Ungdomar på nätet. Ungdomar på nätet, alltså nätkultur. Fördelar och faror och vad man ska se upp med. Hon är ju ganska känd. Anna-Lena Lodenius. Det är någon som har retweetat henne. Gunnar Wallinder. LRs stora pamp i stan. Han och jag brukar ha lite konversation. Vi har aldrig träffats. Men vi har lite diskussioner på nätet. Eller via Twitter. Det är ganska roligt. Jimmy Karlan tränar. Peter Jonsson, SVT Sporten. Väldigt duktig maratonlöpare om ni inte visste. Jag gillar löpning trots min kroppsstorlek. Så springer jag mycket. Emma Rosengren jobbar på Folkuniversitetet. I den här regionen tror jag. Hon... De satsar mycket på iPads. De har ju sådana iPads-kurser för pensionärer och sånt. Det är oerhört spännande. Har mycket nätbaserad utbildning. Hon har jobbat på Hovåskolan i gång i tiden. Jag vill fylla i där bara jag vet inte, hur mycket kan ni? Hur många har vi twittrar redan? Lite. Så det är inte helt nytt alltihopa. Men ni kan väl ändå säga till om vi liksom håller på med saker som använder hallå. Ja, det här kan vi ju. Men det här är ju Torbjörns flöde kan man säga. Torbjörn följer de här. Men han säger, pekar på någon och säger, vem är det? Jaha, det är någon som har retweetat det. Alltså det är lite grann det här. Man får in nya människor i sitt flöde därför att någon som Torbjörn följer har en annan. Så, säg att detta är Frida Edman och Lean Education. Hon följer någon. Torbjörn följer Frida. Frida har någonting i sitt flöde som inte han har. Hon tar det meddelandet och retweetar det. Ja, då hamnar det hos Torbjörn. Så han får syn på nya människor han aldrig har träffat förut. Och det är där man tänker, ja, men det här är ju en intressant person. Nu har jag sett två meddelanden som den här personen som jag inte följer har skickat. Då klickar man på den personen. Och så på den här lilla fågeln, följ. Och så har man den personen följ. Så att man utökar hela tiden sitt flöde genom att stjäla andra, från andras flöden så att säga. Så det är därför det ser ut på det här viset. Mm. Att man kan få in någon, vem är det? Den följer ju inte jag. Eller är det någon annan som har blivit tweetat. Så det är en bra funktion faktiskt. Sen, det man ska tänka på, det ska man ju alltid tänka. Alltså här har man ju, här är ju tjänsteslipsen på hela tiden. I och med att det skriver jag någonting och det hamnar offentligt så då måste jag tänka. Alltså, då är det Torbjörn Bromé rektor som gäller. Va? Det är, man kan inte skilja på privatperson och yrkesperson. Så här kan inte jag liksom skriva vad som helst. Man skriver i sin profil. Det är väldigt viktigt eftersom folk vill veta vem man är och om de ska följa en. Och själv upptäcker man det när man börjar titta på folk som inte har skrivit någon profil. De har bara den här kalanka-bilden av sig själva. Eller Kalles Klaviar tycker jag den ser ut som, den här blåvita bilden. Och så står det inget mer än deras namn. Och tänker man med det, jag vet inte vem det är. Alltså det är ganska käckt att presentera sig som vem är jag på Twitter? Vad är det jag är intresserad av och vad skriver jag om? Så det gör man när man skapar sitt konto. Då lägger man in sin profil och talar om det så att folk vet hur man följer. Facebook är ju ens vänner, de vet vem man är. Men det är inte så här. Skulle man då gå in och titta nu, det är en ganska dålig bild där. Ja, det är så, det är en dålig bild. Ja. Men jag kan ju alltså vad och det, som sagt, det är väldigt direkt flöde, så då tänker man alltså följer man mycket skolmänniskor, vilket då är naturligt, så ja, vad hände idag på morgonen, ja, Björklund gjorde något nytt utspel, eller hur? Vad är det så? Han hade tre lösningar den här gången på vad som blir bra skola. Höja intagningskraven på lärarutbildningen. Extra pengar till utsatta skolor. Och den tredje jag glömt bort. Och då kan man ge sig tusan på att det liksom börjar kommentera sig. Då ser jag att den här personen har kommenterat detta.
Då ser de det. Då ser man att han har skrivit mot någon annan, Dagens Nyheter och Sara Karlberg. Och så har de en diskussion då. Björn Grafström skriver: högre krav för att komma in på lärarutbildning föreslår Björklund i Dagens Nyheter. Och sen är det någon som kommenterar där. Hur ser du att de kommenterar? Ja, det kommer under här. Hur får du upp det? Genom att klicka på en person så ser jag. Ibland läser man ju ett meddelande när man inser att den här människan pratar ju med någon. Men vem? Man ser bara det här kritiska meddelandet. Man förstår att det här har föregått någonting. Mm. Klickar man då upp det meddelandet, klickar på det meddelandet, så får man hela konversationen i ett flöde så att man kan se vem pratar hon eller han med. Och så ligger de i det. Men det kommer inte upp automatiskt, utan man måste klicka på det meddelandet och så får man upp alltihopa. Titta, där. Ola Sundberg sitter i det rummet. Och följer ett annat pass. Omvärldsbevakning följer han. Då skriver han det på Twitter här. Ja. Och så finns det någonting som kallas för hashtag. Alltså ett sånt staket. Ja. Och vad är en hashtag, Helene? Jag brukar säga att det är en trend. Eller trendmärken. Ja, man kan nog säga. Alltså, man följer ju folk som man tycker är intressanta. Som man förstår så kommer att twittra om det man är intresserad av. Men sen om man vill twittra om ett speciellt ämne, man bryr sig inte så mycket om vilka som skriver det, utan nu det finns klockan 8 varje torsdagkväll så har några skolfolk bestämt sig för att de har ett möte på Twitter som heter skolchatt. Och för att få se, och det kan alla vara med på, jag kan gå in där även om jag, alltså, men man behöver inte introducera sig, det händer varje torsdagkväll klockan 8. Och då har de sagt, ja men då använder vi hashtag skolchatt. Så att allt jag skriver som jag vill att de människorna ska ta del av, taggar jag med. Då skriver jag mitt meddelande, och så skriver jag en sån här, och så direkt efter in mellan så skolchatt. När de då klickar på den här hashtaggen så kommer det upp en lång rad med bara inlägg som handlar om skolchatt. Som det ser ut där. Alla de jag inte följer, alla människor som skriver där. Där har du skolchatt. Anna-Kaja är en av de som leder då. Så klickar nu Torbjörn på skolchatt här. Så kommer han komma till den sidan som heter ämnet skolchatt. Och träffa på alla som har skrivit på den hashtaggen. Och det kan ni se här då är den markerad. Man kan ju givetvis, alltså det finns ju sök. Nu gick jag in och sökte på skolchatt. Vi kommer ju, det är en mässa nästa vecka. Sett i Stockholm. Ungefär liten som Bett i London. Alltså en IKT-mässa. Då kommer det direkt. När man kommer in där så kommer man få veta vilken hashtag det är som folk twittrar under som är på SET-mässan. Och det kommer antagligen vara SET-T och så 2013 kanske du vet efter. Och då, alla som skriver någonting här och lyssnar på det här och det här och säger så och så. Om man har ett eget flöde här då. Ja just det, det blir till SET-2013. Så att det är otroligt mycket att hitta. Väldigt, väldigt mycket. Man får testa sig fram och se hur man vill hänga med det här veckan. Och sen är det ju som så att man, när man då slänger sig ut det här, så man börjar ju verkligen från scratch, alltså man har ingen, alltså man är ensam, men så måste man fundera lite på, så kanske man känner till någon som, ja, om ni då skulle söka upp mig här och följa mig, eller Helene, så ser ni vilka vi följer. Och på så sätt så kan man då titta. Ja, titta. Ja, han är också en skolmänniska. Så tittar man lite. Ja, han skriver hyfsat intressant. Hon skriver hyfsat intressant. Så följer man dem också. Så bygger man upp ett flöde. Torbjörn, kan du inte klicka där på jag? Mm. För det är jag är i det här fallet Torbjörn. Ja. Klickar man på Torbjörns i länken så får man upp hans sida så här. Med profilen som inte kan vara längre än 160 tecken. Så man har skrivit in i inställningar då, eller kontoinställningar. På den sidan kan Torbjörn själv se allt han själv har skrivit. Allt han har själv retweetat. Och sådant som någon annan har skrivit till Torbjörn. För om jag går in på Twitter och börjar mitt meddelande eller avslutar mitt meddelande, så ingen av vad jag skriver det, med @torbro68. Så kommer meddelandet att hamna i flödet så att alla som följer mig kan se det.
Men alla kan se att Helen riktar sig till Torbjörn. Det är alltså på något sätt, hej Torbjörn, jag skriver det här. Därför ska man tänka på när man väljer ett ID på Twitter att man inte tar det längsta ID:t, för det äter upp de där 140 tecknen när man har på sig. Lite kortare än ens hela namn är ganska bra. Sen står ändå ens eget namn, som ni ser, Torbjörn Bromé. Och sen står ID:t efter det här. Jag kan bara från början. Jag går in på min sida. Ja. Och sen ser ni ett litet kuvert där borta. Jag ser inte kuvertet. Ja, där är vi nu. Jag tappar bort de här symbolerna. Jag sitter oftast vid datorn när jag gör detta. Och så ser inte ut så här. Men kuvertet indikerar privat meddelande. En bra sak som vi har pratat om. Det är ju det här. För att slippa få, alltså, notifieringar via mail. Så fort någon skriver ett inlägg eller börjar följa er så att ni inte får, så att inte dunkar till i brevlådan. Ni får väl mail ändå, kan jag tänka mig, så det räcker de dagarna. Va? Och då kan man göra så att man går in i, man gör det via, man får logga in på twitter.com. Alltså att man loggar in på datorn. Det är enklast. Inte på paddan, inte på telefonen. Men när du ska stänga av det som Torbjörn säger nu, ja, så gör man det på datorn. Det går inte att råda. Jag har letat som en idiot på min telefon och min padda har inte lyckats hitta det. Eller på Safari. Ja, Safari kan du göra. Via webbläsare helt enkelt. Ja, precis. Och då går man in på här uppe då, inställningar. Alltså den här... Twitter.com. Ja. Och där loggar du bara in med det som du har som inloggning. Så går ni upp här till inställningar, så den här symbolen här uppe. Så ska vi se hur det ser ut. Oj, nu blev den här. Så. Och sen settings då, inställningar. Och då finns det ju något som... Fan, vad svårt det är att stå helt fel. Då finns det någonting som heter e-mail notifications. Här i sidan ser ni den rubriken. Ja. Väldigt skönt att kunna slå av. Ja. För annars... Och då har ni, ser ni här då, så här, e-mail, då får man då välja. Jag har ju tagit bort allting, alltså jag vill inte ha ett mail varje gång någon skriver någonting och sånt där. Tycker jag den skulle vara kvar, I'm sent a direct message, för om någon skickar ett direktmeddelande, då vill man ju ha tag i en person. Så den skulle jag nog vara kvar. Ja, är man inte inne så ofta så kan man ha det. Ja. Sen har man ju, alltså Maria kom ju inte in på telefonen, och för det är ju där Twitter är som bäst, på telefonen. Och även om inte den här e-postmeddelanden, så hoppar det ju upp lite pushnotiser i telefonen. Man har nya meddelanden på Twitter. Det är ju okej. Det är bara att man inte vill ha hela mailboxen full med sådana här meddelanden. Någonting annat. I telefonen och i paddan. Så när ni använder er telefon och er iPad, så på inställningar på paddan, ni vet den här lilla gråa appen som är inställningar, där ligger, när ni har laddat ner Twitter och går in på inställningar där och bläddrar ner i listan, så kommer ni att se att där ligger Twitter-appen. Där går man in i inställningar och skriver in sitt kontonamn och sitt lösenord. Så slipper man hålla på att logga in varje gång man ska in på Twitter på sin telefon. Så man anger det i inställningar helt enkelt. Och då känner den igen vem du är, så att säga, och du behöver inte hålla på att logga in hela tiden. Sen kan man titta här, det är ju ganska bra när Torbjörn håller på att jobba. Han håller på att skriva ett meddelande. Man kan ju ta ett foto direkt här. Med telefonen, eller paddan. Man klickar på den, klick, och så hamnar bilden på Twitter. Man ser här när tecknen försvinner, man har 140 i utgångsläget, och så ser man hur det går ner, och så får man minus 1 på slutet, och så är man tvungen att stympa ett ord lite grann, så göra en liten felstavning eller något liksom. Det är väldigt så, gynnar felstavning det här. Där ser ni att Torbjörn skriver hashtag torghandel, det är vi tacksamma för. Det är flödet, om folk vill gå in och titta vad händer på torghandel, då ser vi att Torbjörn har varit här och tweetat. Jag brukar, för torghandel har en sida, så jag brukar skriva att torghandel läser utan. För då kan folk gå in och klicka och se vad är det. För då står det adress och vad vi gör och sånt där också. Så är det. Du menar så här alltså?
Ja, istället ta bort hashtaggen. Men det här tycker jag är det bättre med hashtag, för du, här kan man ju se vad du skriver. Men annars skriver jag @toyhandlare. Så. Ja. Då ser ni ju att då kommer ju den här upp. Att det här är som en person. Klickar man där kommer våran sida upp, det står adressen, det står vad vi gör. Bra. Sen alltså, var det någon som sa, nu har jag ju följt den här. Hur gör jag när jag inte vill följa längre? Det var Håkan som frågade. Det är samma knapp. Man klickar på den här personen man har följt, så man får upp den sidan. Och då står det ju följer. Klickar man på följer så blir det avfölj. Så slutar man följa. Så lätt är det med det. Man har ångrat sig. Ja, ni ser här. Ja, just det. Så kan jag välja. Om jag klickar nu så slutar jag på följaren. Det är det där, ja. Precis. Ja. Här ser ni. Han vill bli läst på varenda lista i hela, på hela Twitter. Han skickar det till alla de här hashtaggen då, det han skriver. Och då hamnar det överallt där. Och några antagligen olika människor på det sättet. Vilket är smart. Jag skulle, vänta, låt dig vara kvar där. Om du klickar på hans meddelande. Vi går in och klickar på hans meddelande där. Inte på någon länk utan på bara själva meddelandet. Ja, det är ingen meddelande, det är hans profil. Jaha, är det hans profil? Jaha. Jag vill ha ett meddelande. Gå... Ett vanligt meddelande. Ja, gå på flödet ska jag säga. Nej, det var enkelt. Skriva fint. Där har vi. Titta här nu, om man väljer att klicka på ett meddelande här. Så får man upp lite olika möjligheter. Expand. Hade detta varit en konversation nu, när vi klickar på det, så hade vi fått upp alla som har skrivit ihop i det här meddelandet. Reply. På telefonen tror jag inte det står det får inte plats. Utan där är det bara en pil, den här pilen. Och då betyder det om du vill svara på det meddelandet. Klickar du på den pilen om du gör det, Tobias. Så får du upp den här rutan. Och då står det redan @. Och så den här personen @. Vi kommer att svara två personer. De som är inne i den konversationen. Mm. Kommer man att svara då, ja, eftersom man valde svara. Och du tar bort den och väljer istället retweet. Då ser ni att det är den symbolen. För det står inte retweet på telefonen, det är för litet. Det är bara symbolerna. Och då kommer det, retweet this to your followers. Och då kan man bara klicka retweet. Då kommer meddelandet i sin helhet. Plus att det kommer att komma till en liten notering att det var retweetat av Torbjörn. När folk undrar, vad har jag fått det här för? Liksom, jag följer ut dem här. Så att symbolerna lär man sig så småningom. Svara och retweet. Sen finns det... En sak som jag brukar använda mig av, det är om jag hittar, alltså, det som är bra med Twitter är att alla delar med sig. Alltså, jag följer mina intresseområden, jag läser de här tidningarna, jag följer de här sidorna och de här personerna. Så delar jag med det. Och ibland dyker det upp, eller ganska ofta dyker det upp guldkorn så här, fasen, det här är riktigt bra. Då brukar jag göra så att jag, om man går in här på More. Så kan jag e-posta det här till exempel till mig själv. Då får jag det i min mail. För att du vill komma ihåg det? Ja, då vill jag liksom ha det här. Då kan jag mejla det till mig själv. Så har jag den länken i min inkorg då. På vårt kära Lotus. Sen är det ju... Man skickar ju ofta länkar om man vill göra reklam för något. Jag till exempel vill göra reklam för Torghandel. Då går jag in på Torghandelssidan och så är det ju en sån här lång HTTP-adress. Och den äter upp hela 140 tecken fönstret. Det går inte skriva någonting till om jag tar den. Då finns det en sida, det finns flera olika. Men jag brukar gå in på en sida på nätet. Jag söker bara så kommer jag dit. Bitly heter den. Bara komma ihåg. Gå till den hemsidan. Och då är det en tjänst. Så på den sidan så finns det ett fönster där jag klistrar in min HTTP-länk. Klistrar in. Och så jämte så står det förkorta eller shorten eller någonting sånt står det, va? Klickar på förkorta så får jag en förkrympt länk på bara en tredjedel eller fjärdedel av den här långa storleken. Och så får jag upp en knapp copy så kopierar jag den och klistrar in den i min Twitter. Så tar ni inte den här länken igen. Det smarta med den tjänsten är att när jag går in på den sidan sen nästa gång så ligger min länk, den här förkortade länken jag har gjort,
Och då kan jag se hur många klick har jag fått på den länken på Twitter och Facebook och vad jag nu har tittat in någonstans. Så jag plötsligt står det liksom 37 klick, jaha. Och då klickar jag på de här 37 klicken och får upp vem har klickat och vilken tid och vad du vet så. Så att man, vill man sprida någonting så kan man ofta se hur har jag lyckats med min spridning. Men Bitlyf förkortar de här långa HTTP-adresserna och det underlättar betydligt om man ska sprida, för det är väl det vi handlar om. Vi lägger ut så här, vi samlar ju någon så här, alltså guider. Ta fram Torghandel hemsida. Här, Torghandel delar, har vi börjat lägga ut sånt material om det varit någon PowerPoint-presentation eller sånt här. Och Torbjörn och jag kommer lägga ut, eller Torbjörn kommer lägga ut lite anteckningar om detta som vi kommer ihåg.